Det här är bara ett litet videotest med min mobil för att se hur det funkar med ljud och ljus och bild. Nu störs ljudet lite grann av att det flyger förbi flygplan för mig. Och snart kommer det några skridskåkare farande här också. Alldeles nära. Det är en fin dag här ute på Dakarty med full is. Och jag tänkte bara för att testa kameran på att snurra ett varv här så får vi se vad som händer med bilden när vi vänder oss till och från solen. Så vi vrider lite grann här, bjärkningen är alldeles svart, ja. En liten silhuett. Sen så kommer jag noga in typ 90 grader, då ser man mig lite i ansiktet. Står jag för mycket mot solen så bara kiser så mycket också. Så det var ett litet test. Det här är det längsta jag kan nå. Hörs jag när jag pratar så här eller... Måste man verkligen ta i ordentligt för att höras? Det visar sig. Man skulle också kunna tänka sig att man kör en mycket kortare variant och får en mycket mer närmare. Jag vet inte. Vad känns bäst? Det här är en ganska bra utsnitt tycker jag. Men då får man lite mindre av omgivningen egentligen. Så här på något sätt. Ja. Det här behöver tränas lite på tror jag. Jag är inte jättevan med min självpinne. Eller vad, hur ska man säga? Selfie-stick. Ja. Nog för den här gången. Tack för att ni tittar.